okej, ett, två, tre. Nej. Jo, vi gör det samtidigt. Hej, välkomna till Dunder och Extra. Nej, vi gör det samtidigt. Nej. Ett, två, tre. Hej och välkomna till Dunder och Extra. Alltså, shit, jag vill inte göra så. Det här var ju fan det tuntigaste jävla intro någonsin. Idag ska jag och Sally ta reda på vem som känner den andra bättre. Jajamän. Det vi har är en mössa med 12 stycken lappar. Mm-hmm. Temat är favorit någonting. Okay. Man drar upp en och så får man favorit någonting här. Mm-hmm. Och då, om, när du drar, då ska du veta vad min favorit är. Ja. Och då är tanken att vi på tre ska säga varandras. Ja, vi ska säga samtidigt. Du ska ju säga det jag har. Du ska säga det du har på riktigt. Ja, och då märker vi ju om du har rätt eller fel. Ja, primrosa för din! Okej, favorit? Glass. Okej. Men vänta, jag måste få tänka idag. Det här är ju jättestressande. Jag vet knappt vad jag har för favoritglass själv. Men säg inte så. Ett, två, tre. Ben & Jerry's. Det där är ingen. Nej! Jo, det är det. Jo, det är det. Nej, men det så. Är glass. Det är favoritglass. Det. Jo, det är. Då måste det ju vara smak. Nej. Det. Men det är inte. Du hade fel, men tyvärr. Men det är inte specifikt. Shit, Adrian. Favoritämne i skolan. Det där är ju bara elakt, för det är så. Ett, två, tre. Svenska! Jag skojar. Men det var inte svenska heller. Va? Svenska, nej. Vad var det då? Bild. Ja, just det. Du tänkte ju långt där. Ja, men du gillar ju skriva. Vad fan? Ja, varför sa du matte för? Du förstör hela leken. Du måste ju respektera reglerna. Tecknad karaktär. Okej. Okay. Det är ju svårt för att jag fattar inte. En karaktär som är tecknad. Vet du vad tecknad är? Ett, två, tre. Scooby-Doo! Men kolla, det där fattar jag inte heller. För Batman är ju tecknad, men han är ju också otecknad. Alltså, Adrian, dina frågor, jag fattar dem ju inte. Sally, jag hade fel på den här. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker inte. Visste det. Du inte att jag tyckte om Scooby-Doo? Jo, men jag tror du gillar Batman mer. Mm, frågan är om jag håller honom som en annan. Men, ja, men det här är så dumt. Vad kan då Sallys favoritdjur vara? Mm, vänta, jag svår. Vet inte. Den är svår. Ett, två, tre. Lamm. Sengångare. Sengångare? Jag vill träffa en sengångare. Mest vet, av alla djur. Vet du gulliga lamm är då? Men lamm kan man ju se när som helst. Ja. Och äta när som helst också om man vill. Superhjälte. Ja. Ja, det vet jag idag. Okej. Okay. Ett, två, tre. Batman. Okej, det var det. Alltså det där var ju så fult. Så fult. Du fick en poäng. Ja, jag fick en poäng. Och jag förstår. Det har gått dåligt för mig, men det har gått sämre för dig. Så. Ja, men nu. Jag vet inte hur många vi har kvar. Men jag tror jag går om dig. Sallys favorit. Disney-karaktär. Oj. Åh nej, det här är, alltså det är sånt här som ens hjärna kan explodera av. Ett, två, tre. Mulan. Ringen i Notre Dame. The fuck? Quasimodo. Ja, Quasimodo. Han är ju bäst. Okej, okay. TV-serie. All time. Ett, två, tre. Seinfeld. Ja. Fan, jävla skit. Jag tror jag vinner. Jag tror också du vinner. Okej, okay, Sallys favorit färg. Va, jag får jättesvåra! Oj. Ett, två, tre. Blå. Lila. Nej! Fan! Då tar vi. Nej! Adrian favorit tv-serie just nu. Ett, två, tre. Walking Dead. Fan! Okej, okay, jag ska gissa på Sallys favorit mat. Okej. Okay. Ett, två, tre. Thai-mat. Ja, det är samma sak. Yes, äntligen. Jag fast jag kan inte komma i kapp dig. Nej, men jag tror att det. Vad har du? Du har tre, det är tre. Jag vet inte, jag känner bara att jag är överlägsen helt. Dryck. Ja, jag vet min favoritdryck. Vad är favoritdryck? Jag vet den. Jag tror jag vet. Okej. Okay. Ett, två, tre. Oh boy. Fan! Yes! Sista lappen. Sallys favoritfilm. Alltså den där ger ju mig ångest. Jag har den, jag kan den. Nej. Jo, den är jättelätt. Men säg inte så. Den är jättelätt, jag har den. Ett, men tyst, säg inte så. Jag vet ju inte. Jag vet ju inte. Jag har den. Men säg inte så, Adrian. Nej. Är det här typ så här att han ska på, med psykologi få mig att säga. Men jag kan ju inte, jag kan inte vinna. Okay. Jag kan inte vinna. Men hur? Men alltså kommer du gissa på någon du tror? Nej, jag är ganska säker att det här är din favoritfilm. Nej. Jo. Okej, okay, ett, två, tre. Fantomen på operan. Va?
Det var ju för att ta ihop det här. Jag har tre favoriter. Napoleon Dynamite, Resan till Melonia och Napoleon Dynamite. Nej! Nej, sa jag det två gånger? Ja! Jag menar, vad kommer på operan? Ja, hon älskar Napoleon Dynamite. Två gånger. Ja, men det är de tre. En barnfilm, en musikal och en... Ja. Det här var alltså fredagsvideon, denna fredag på Dunderborg Extra. Om ni vill kolla in Sallys kanal så länkar vi till den i slutet. För Sally har en YouTube-kanal. Det har jag faktiskt. Faktiskt. Så titta gärna på den, så syns vi nästa vecka. Och nästa vecka kommer jag och Sally släppa en Comic-Con-video. Ja, och gud vad kul. Ja, det kommer komma upp en del Comic-Con-videos. Jag och Sally ska göra en specialvideo. Mm. Så vi syns nästa vecka med lite nördigt tema. Så syns vi. Toodles! Hej då!